Som ni såg så gjorde jag en video nyss. Eller? Var det nyss vi gjorde video? Jag ska sätta upp ordet. Så det är gammalt. Nej, men alltså, idag ska jag video. Alltså, nu. Alltså, jag gör roliga videos. Och idag tänkte jag, alltså nu tänkte jag göra en rör ihop sminkchallenge. Alltså olika färger fast smink. Okej? Så foundation så tänker jag ta lipstick. Och det är den här. Det är den som. Okej, men vi sätter igång helt enkelt. Så, ja. Kenny, du skjuter inte. Tack att du sa! Du skjuter oss redan. För fan skjuter jag. Vet du vad du kan göra ändå? Kan du hämta en foundation på spinningen? Okej, jag får blanda ut med händerna. Nu ser ut jag som är röd. Så där, nu har jag en fin foundation. Och jag tänker på han skjuter. Jag tänker ta. Nej, vänta lite. Jag tänker ta ett ögonsticka som. Tyst kan ni. Och så tar jag den. Alltså, Kenny är i mitt rum, så. Alltså, Kenny, vad jag gett ut mig på? Ah, det är ju Kenny. Ah, ja. Jag vet väl att alla har dig. Det är ju jag letar på en hår. Okej, jag tänker ta en mörkare. Och det är en. Vad var det nu då? Det är kanske hos mamma. Jag blir ändå. Ja, nej. Okej, nu tycker jag ta en vit. Nej, tycker jag ta en vit. Och du tar på. Så, nu har jag gjort en läppstift, gör jag. Jag är ju vallare.
Men Kenny, ta bort din toalettsa. No. De äger. Du, om inte du går så kan du få den här där. Och jag menar det. Tack. Nu är det skit då. Nej, alltså så. Men hur så tänker jag ta bronzer och det är lösögonskugga. Därför ska jag... Blinkings! och det här är rouge. Nej, lösögonskugga. Det här är svär. Alltså Kenny, du kletar dig. På över hela handen. Kolla. Nu ska jag ta rouge. Vilka var fina. Alltså, men Kenny. Såhär, okej, kolla. Men Kenny! Aj. Ta inte sånt. Nu kan stoppa mig. Jag sådär! Nu så har jag en brås! Okej, kolla! Den här råsiska, fina, Ja.
det. Ja, nu vet du att alla tjejer kan höra dig. Va? Okej, jag vet inte vad jag slår tjejer. Tjena, när jag kan hålla mig om fast. Här går jag. Okej, visst. Nu ska jag ta en brun eyeliner och... Hej! Okej, nu ska jag ta... Okej, jag kanske ska... jag ska kanske göra en... Kapp! Tjena, blåmorsen är först. Nej. Det var ett lite bra streck det där. Så ja, kolla. Okej, nu ska jag ta en svart eyeliner till. Maskera. Kan jag göra det? Det är kanske bra att se att man ser någon grön. Aj. Aj. Kan jag kan se ett mamma. Nu ska de här ögonfransarna bli jätteraka. Kingy! Gå! Tack då, nu gjorde jag på min tröja. Jag kanske kan göra på det. Nu vet du att alla hör dig. Även små tjejer. Tror jag vet inte. Igen! Jaha, jag ska se ut mamma. Alltså förlåt, alltså min jävla lillebror hatar jag nu. Alltså han är jättejobbig och blir inte god med han är typ 9 år. Alltså om jag har chansen i 9 år, tänk ihop han, jag har lovat. Han är jättejobbig. Alltså han är... Han har typ ADHD. Så... Avling på han. Och... ja, jag lovar er. Bli inte. Alltså han är jättejobbig. Men alltså han är jättesnäll egentligen, men alltså han kan vara så här lite ibland. Typ. Ja. Men jag tror att jag är typ klar. Nu tror jag att jag ska typ gå och ta av med det här.
Och ja. Ja, okej. Jag ska gå och göra någonting. Ja. Jag tror jag faller. Jag ska titta på och göra någonting. Ja. Så. Alltså min lille godkänge, han är ju snäll, men alltså han kan vara lite där jobbig. Typ så som ni märkte nu så var han jättejobbig, alltså det är jättejobbigt. Liksom att jag skulle vilja ha en godkänge som en riktig bror, som är snäll. Han kan nu, alltså en riktig familj som är jättesnäll. Och ja, det har inte jag typ. Alltså jag har ju en familj som är jättesnäll, men alltså Kenny. Han är jättejobbig, men ja. Alltså, ni vet ju själv hur syskonen är det. Det är typ som min kompis som bor här i byn. Hon har också en lillebror. Han är också lite så här jobbig. Eller många av mina vänner har typ småsyskon. Nej men alltså, jag menar inte alla som har typ syskon. Ni kanske har jättesnälla. Nej men alltså, jag vet. Ja. Men jag tror att jag ska gå och sätta bort det här och ja, men det var jätteroligt att göra ifall videon. Men ja, jag skulle vilja ha en snällare så. Alltså han är snäll. Han är jobbig. Jag har ju jättemånga syskon, men alltså det är så kändigt. Det är han som är jobbiga. De andra är så snälla. Och så en av mina bröder, han sa att han köra och det är jätteglad för, eftersom att han är jättesnäll. Han är 16 år. Han är riktigt glad över att han har det bra där hemma. Alltså han bor inte här, han bor hos sin pappa. Alltså vi är halvsyskon, vi är inte helt syskon. Men ja. Han var också så här lite jobbig ibland, men mina fina bilder som har. Men ja, det är ändå det är kul att ha syskon. Det skulle vara roligare om mina syskon är helt, alltså sina vänner. Och så du har sett dumma och jag sa att du mår mig. Alltså, jag har en bror som är 21 år. Han är jättesnäll. Han får jag jättemycket saker av och
Ja, alltså jag har jättemånga syskon som är jättesnälla mot mig, men alltså, det är just Kenya det handlar om. Det är inte det. Helt, no, alltså, snäll. Nej, men annars så har jag normala syskon. Inte direkt normala. Men, ja. Så det var det jag tänkte säga, och nu ska jag gå och ta bort mycket. Men det var ändå kul att göra denna video, om inte men jag hade stört mig så mycket. Alltså jag tänkte att Kenny kunde också göra det här. Är rolig, men... Tror ni det? Nej. Men... Ja. Så vi får väl se hur det går för Kenya och... ja. Som ni ser så tar det lång tid för mig och... ja. Bort. Eftersom att jag inte har borttagning. Men ja, jag ska skaffa det och jag ska skaffa en bättre kamera. Eftersom att jag ska, alltså jag ska köpa en kamera. Så ja. Men alltså jag har väldigt bra liv ändå, men ja. Det är inte normalt. Alla har ju jättesnälla syskon. Alla hjälper åt. Alltså hjälper. Så alla är hjälpsamma. Men det har inte jag. Jag har inte så riktigt bra. Alltså jag har faktiskt en annorlunda alltså familj. Men... som ändå mina favoriter. Eftersom att min mamma, hon är ju snäll, så hon köper det man faktiskt. Min familj har köpt allt mitt. Och det är mest min mamma som har köpt mitt smink. Så, ja. Eller inte på allt. Jag kan inte på allt hoppa om min familj. Men, alltså de är jättesnälla. Men, det är just en som det handlar om. Som är jättejobbig. Och, ni vet ju vem. Ja. Men ja, men det var ändå kul. Alltså jag har alltid velat ha syskon och jag har en del syskon. Men alltså de är ju snälla och där. Ni vet ju såklart vad jag är som inte lika direkt snäll och så han gillar ju hästar, så det är ingen fel med det. Alla har olika intressen, såklart jag rider ju, men det är ingen fel med det. Alla gillar olika saker. Och men jag gillar väldigt mycket saker och det är jag med, men
Alltså, vi har en väldigt snäll familj, men ja, ni vet ju själv hur det är och ha syskon och det. Och de är ju snälla och det. Kanske jag vet inte någonting mer. Allihopa som tittar på mig. Men alltså, jag ska gå och gå till min mamma när hon jobbar. Så jag ska gå dit till mamma och hjälpa till med vissa saker. Ja. Men ja, men jag ska få och redigera videon. Så alltså, när ni tittar på den här så har jag redan redigerat. Men ja, så ni vet så. Ja. Hej då, så hörs vi i en annan video. När inte jag har min lillebror med mig, så hej då.